Vilket värde har det positiva heltalet X? Om talet 63, 64 och 65 delas med X så blir resten 15, 0 respektive 1. Och här kan jag faktiskt avgöra vilket tal jag har i 1. Här. Därför att jag ser här att 64. Tar jag talet 64 och delar med X så blir resten 0. Det betyder att jag kan dela talet 64 med x ett helt antal gånger. Och om jag tar talet 63 som är ett mindre än 64 så ser jag att det kan ju då dela... Alltså, om vi tänker oss sånt här. Om vi, låter, vi skriver så här. Vi tar talet 20 och så delar jag med 5 så blir det 4 hela gånger. Men om jag tar talet 19 och delar med 5 så blir det alltså 3, och så sen har jag en rest här. Därför att 19 går inte dela i 5, men däremot kan 15 delas med 5, och då har jag från 15 upp till 19, alltså 16, 17, 18, 19, alltså jag har en rest som är 4. Om jag tar ett tal större än. Ett tal som är ett större än 20, alltså talet 21, och delar med 5. Så kommer det att också gå fyra gånger 20, går att dela med 5. Men då blir det en över, så rest 1. Så där. Så jag ser det att det här talet, sådär, 63. Om inte det kan delas med hjälp av det här talet x. Då måste den här resten som blir här. Eftersom att har talet 64 går att dela med det här talet x. Då måste den här resten vara ett mindre än vad heltalet x är. Så genom att titta på 63 och 64 så kan jag se att det här talet x måste vara 16. Så x är lika med 16. där. För tar jag 64 och delar med 16 så går det 4 hela gånger. Tar jag talet 63 med 16 så går det 3 hela gånger och talet 15 som rest. Tar jag talet 65 och delar med 16 så går det också 4 hela gånger och 1 i rest. Så informationen i ett räcker. Ska vi sedan titta på informationen i 2x är ett jämnt tal som är jämnt delbart med 4. Ja, men hur många jämna tal finns det som är delbara med 4? Ja, Det finns ett, en hel del. Så här har vi väldigt många olika alternativ. Så Eftersom att informationen räckte i 1 här så blir det det här alternativet då i 1 men inte i 2.